Hei, den här videon spelar jag in med lite lägre resolution. Resolutionen är 640x480. Vi ska se hur det blir med den resolutionen. Jag tror den resolutionen passar ganska bra in i YouTube. Jo, som jag sedan sa så nu är det den 15 februari år 2012. Det har snöat, det började snöa igår, det har snöat hela natten, det snöar en aning nu fortfarande. Nästa vecka är det sportlovsvecka. Och för de som nu som tycker om att bedriva vintersport, så de kommer nog att ha verkligen idealiska förhållanden nu under sportlovet. För nu finns det snö. Visserligen är den här snön som har fallit, när det inte har varit blid väder, så snön är ju väldigt lätt. Det är någon sån här kompakt, tät snö. Men jag tror nog att, skidspåren ändå kommer att vara i prima skick. Själv har jag ju inte skida nu på några år. Det var väldigt många år emellan så jag inte skida. Alltså så köpte jag mig skidor för kanske 5 år sedan. Och så skida jag en aning 2 vintrar. Tror jag. Och så har det igen blivit bort. I min barndom då skidade man ju alltid på vintrarna. Skida och skrann. Nu skulle jag inte våga ställa mig på skridskor faktiskt längre. Det skulle nog kunna ta en enda med katastrof. Är jag rädd? Jo, på det sättet. Jo, det här blir säkert en lite mindre videofil. När jag har nu valt den här mindre resolutionen. 640x480. Jo, det kommer en massa snö nu under det senaste dygnet. Och det har ju lovats snö till ännu fortfarande. Idag är det onsdag och mot slutet av veckan har man lovat att det ska komma ytterligare snö. Och fast det är inte nu, det är mulet väder, så ändå snö är väldigt liksom vit. Att det börjar nog bli på tiden att man tar fram solglasögonen. Om solen nu kommer fram och det är så här vit snö, så då bländar snön nog faktiskt kraftigt. Att nu är det bra, nu är det förnuftigt att skydda ögonen då med solglasögon. Jag har nu sådana solglasögon som förstorar också lite, alltså de har ettans styrka. Och faktum är nu att min syn har förändrats med åren så mycket att också läsglasögon har jag behövt sedan länge. Men nu är det nog på det sättet också att jag ser bättre också på avstånd. Om jag har ettans skärpa, glasögon med ettans skärpa. Och det gäller också när jag ser på TV. Jag ser TV bättre med ettans glasögon plus ett skärpa. Att på det sättet. Vi går mot ljusare tider. Sådana här vantar. Har jag äsken, että te glasögon, de här glasögonen på, nu ser jag lite på närmare håll också. Sådana här vantar har jag nu när jag går ut och fotograferar. Så fryser man inte om fingrarna med samma. Och så köpte jag sådana här jättestora fina påshandskar. Som vantarna ryms, fingervantarna ryms bra in i. Så att med de här så fryser man nog inte. Inte någon, det ska nog vara väldigt sträng köld innan det börjar
innan man börjar frysa om fingrarna med de här handskarna. Nå ja, det börjar ju, jo, som sagt, det börjar gå, vi har ju gått långt mot ljusare tider, dagarna blir mycket längre. Det är ljus på morgonen redan. Åtta tiden börjar det vara riktigt ljus på morgonen. Man behöver, alltså man börjar inte behöva, vad heter det, så mycket. På kvällen kan man behöva reflexer, men på morgonen behöver man inte sätta reflex på kläderna längre. Inga reflexbrickor behöver man. På det. Men det är ju inte så långt i vårdagsgymningen. Det är väl en cirka en dryg I det mån en dryg månad i vårdagsjämningen. På det sättet. Vad börjar klockan vara? Klockan börjar vara 12 just. Jo, vi ses.